längst ner i mitten vid kistan där. Ingen vapen. Jag fick en. Ja, du har han. Jag kommer till uppsättning. Woo! Vilken quickscope! Uppe på berget. Åh! Oh! Vad är du? Oh! We're hunting rifle. Har du båda eller? Yeah boy! Yeah boy! De är precis efter nu. De ser. Du? Har du material eller? Nej. Nej, du blir faktiskt. Run. Knockar han. Oh, jag fick inte. En till alltså. De fick alltså. Han är... Knockar den andra med. Flipp Island, ja. Han är här. Kolla på det här. Jag fick en. Nu tror jag. Yes, jag kommer ta den här killen. Ja, han går mot mig. Vänta. Vi fick in. Han har... Två trap kills. Vilket game, asså. Woo! Och, taggade igen. Jag snipade honom. Ah! Jag vill inte hoppa så högt längre. Jag knockar den. Knockade båda! Kom igen nu! Ligger på 8 kills. Det var en snipe som hette bygga. På mig. Eller? Jag överlevde med ett åke. En på mig typ. Oh fuck. Nej, strip mig. Wohoho. Oh my god. En Nokia. Seems. Jag är seems på Fortnite. Jag vill aldrig carry it. Lira. Ja, där är 4 pass. Ja, det var legit lågt. Ingen Nokia. Ingen man stoppa. Hey, goob. Aj. Jag knockade 3 här borta nu. Kommer till oss. Ja, de är döda. Ja. Det kan inte bli så tjockt för mig där. Det kan jag garantera. What the hell? Det är lama på taket. Vad gör du, lilla laman? Ah, vad är det här? Nej! Varför är det så buggy? Hur är det miss? Det var ju mitt på... Lalalalalala! Ja. Åh, lol, vilket jäkla klipp. Sol, vind och vatten, hörn. Berg, djupa hav. Vänta. Alltså, vad gör du, Björn? Du ser att jag springer med den framme. Oh, det är jag, Jumper. Ska vi köra, eller?
funka. Vad tror du? Testa. Det måste vara. Nej, åh! Det funkar! Det var snyggt! Det där var snyggt! Vilken jävla våld! Ja, du fick lite hur startar. Åh, jävlar, du skakar! Vad fick du för boost, alltså? Valle, vart ska du? Nej, jag tryckte på... jag tryckte på fel knapp! Så jäkla vilken fart! Det där är en diska, alltså, det är du blev diskad. Oh my god!